Peter. Tjena. Hallå där. Hallå där, hur står det till? Jo bra, det är så bra. Härligt, du, jag är alldeles strax framme. Vad bra. Vars är ni? Vid bryggan. Vid bryggan, all right. Då kommer jag. Ja, det är bra. Det är bra. Hej, hej. Tjena. Hej, hej. Nu ska vi ut på andjakt. God morgon, Björn. Kul att se dig igen. Detsamma. Kul att vara med. Härligt. Tjenare. Tjena, tjena. Tjenare. Välkommen. Tack snälla. Ja. Sätt dig. Vad kul att du kunde komma, Björn. Vem har vi här? Vi har Zeta med oss här. Får man hälsa? Absolut. Zeta. Hämten. Hej. Jaha. Ja. Så. Ja. Vad händer idag, chefen? Ja, idag ska vi göra någonting som man inte gör så ofta nu för tiden. Nej. Vi ska ta en liten båt. Mm. Och sen ska vi staka ut här i de här vassarna överallt och in i vassen och skrämma upp några gräsänder som du ska skjuta. Mm. Det som är så härligt med den här jaktformen, det är att nu ska vi ut och försöka få tag på ett par, tre, fyra änder till en middag. Och då betyder ju det här väldigt mycket att vi kommer i håll, att vi får ner de här änderna. Och att skjuta ett par tre änder är ett jättebra resultat. Så vi får oss någon middag? Ja, så vi får någon mat. Eller hur? Ja. Och trillar de ner i vassen, då hittar ni dem inte ifrån båten. Nej. Utan då måste vi ha en sån här kille som går ut och letar upp på dem. Och det är han hårt tränad för. Det är ju strålande. Mm. Du ska få en följeslagare på båten. Alltså, jo. Zeta. Ja, nej, en till. Jaha. En gäst som kommer att vara med. Okej. Mm. Det visste du inte om. Nej. Nej. Nu är det en överraskning. Ja. Var är han då? Ja, han kommer väl här. All right. Tror jag. Vi väntar på honom. Är det här brottarna byter om? Jaha, det är andjakt. Ja, vad trevligt. God dag. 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 Det är oklaft där, för han är borta. Men det var en rolig sägning. Behåll det. Ja, jag har en tät. Hur är upplägget nu med stakningen och för mig och Per? Jo, grejen är att ni måste vara alerta. Ni måste ha laddad bössa, tummen på säkringen. Den här anden kan flyga upp precis när som helst. Så ni måste stå på helspänn hela tiden. Och är ni inte med, då är det en urhåll och så blir det inget. Är nu man ska börja bli nervös? Nej då, det är inte. Det är en sån härlig dag. Mm. Det är ingenting att vara nervös för. Lite tips från coachen då. Vad ska jag tänka på? Per, vad säger du? Är du rutinerad på det här? Finns det några ankor? Ja. Då flyger de kanske upp och då ska vi träffa dem. Ja. Det är grejen. Mm. Man behöver inte krångla till det. Nej, alltså. Krångla inte till det. Var koncentrerad, träffa anden och sen är det klart. Mm. Som sagt, jag har inte hört en enda anka skvattra här idag, så vi får se om det är någon inne. Kommer de på eftermiddagen? Mm. Är det här dagens redskap, Peter? Jajamän! Det är den här vi ska ut med. Ja, härligt. Ja, och ni två får stå här fram. Okej. Okay. Och jag är längst bak och stakar där, men jag tror ni ska stå på botten, annars kommer det ramla i. Hur känns det, Per? Det kommer aldrig att gå. Jo då. Och Björn kommer att hålla sig på land innanför. Ja. Så vi har kontakt på radio här, så att han kommer att kom gå nu, på land. Hoppa in nu. Har du flyttväst åt mig? Nej. Nej. Nu är vi nog med. Vi jobbar inte med sådana saker i, så? Ja. I branschen. Hur ska jag komma dit bort? Vi måste vrida upp här lite. Fan, det här känns ju bra. Ja. Kolla. Och går det gör den också. Då hoppas vi att ni får något att göra, Björn och Zeta. Se fram emot det. Se fram emot det. When the morning's standing at your door. Där inne. Där måste det ligga någon.
kommer in i den där jeepen där. Ja, där är den öppningen i. Det ska jag bara berätta. Fan, är allfågel någonstans? Ja, vad är de? Här, vad menar du? Här är gräsen utav helvete. De kommer att lyfta emot vind. Åh, jävlar! Vem då? Det här var fina ändå. When the day is longer than the night, the road ahead is clear and in the light is clear. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear. Där ligger en anka. Ja, där ligger den. Så fort de lyfter dem i håll. Skjut, skjut. Skjut. Jaha. Har vi råd med det? Nej. Va? Nej, det där hade vi inte råd med. Där skulle vi ha haft två. Ja. Garanterat. Fan, jag hör dem, men jag ser dem inte. Identiskt andljud. Svårt sjuk låter det som. Kommer de på lock också? Alltså jag hör dem, men jag ser dem inte. Bommar. Ja, vi bommar. Nu hör de. De ligger rakt över nu. Ja, ja, vi är på väg. Jag fick en. Du fick en? Ja. Jajamän! Bravo! Och en drake är den. Här är den. Här har vi den. Och Per får agera apportör, det är ju perfekt. Apport Per! Apport! Oj, vilken wow. Fin. Wow, vad härligt. Där ser den ut på hösten. Shit! Jävlar, det är en riktig drake det är det. Så ska de se ut. Mm. Fan vad fint. Oj. Bra! Tack! Då har du mat. Nu kan vi bli tunn, men det får vi gå. Ja. Det här blir en fin middag. Vad ska ni äta? Fan vad kul. Åh, vad härligt. Det blir en riktig skrovmål. Ja, eller hur? Titta! Ja. Aj! Ta den. Jag håller. Titta vad färgerna är. Fantastiska. Härligt. Och goda. Oh. Äter vi den här på en gång? Nej. Som den är. Vi gör det, va? Nej, det gör vi inte alls. Alltså en sån här, den ska hänga minst 10 dagar. I kylrum. I kylrum? Ja, 10 dagar. Okej. Okay. Ja. Så, vad tänker du nu? Att vi äter den där ändå, så får vi låtsas att det är gott. Nej, jag har nämligen med mig. Ja, du har det. Minst 10 dagar hängda andbröst som vi ska göra middag på. Mm. Men vilken fantastiskt roligt
jakt och bara staka runt i vassen. Ovanlig. Ja. Väldigt ovanlig. Ja. Många som aldrig har varit med om det. Nej. Och inte ens vet att man kan göra på det viset. Ro med en båt ut med vassan och jaga änder. Vadå? Ska man inte stå i en dyngpöl? Och... Ja. Skithäftigt. Ja, visst är det. Har du jagat så här mycket på här? Ja, det har jag faktiskt. Det är ju det gamla sättet, men det var ju det man gjorde innan det var sån här fullt med små dyngpölar som du säger med tusen händer i. Det här är ju det man gjorde förr. Man gick ut och så stakade man runt vassarna och så sköt man på uppflåg. Och fick man två var det kul och fick man sex var det ännu bättre. Mm. Det är ju det. Är du sugen på att ta en? Ja, men nu flyger de här, men nu är det gässen som kommer in i den vackra solnedgången. Mm. Och sen är det ju den här naturupplevelsen som är ju helt saglig. Det ska bli spännande att se hur det går tillväga och framförallt spännande att smaka. Mm. För jag kan inte komma ihåg att jag har ätit annat. Nej, vi ska gå upp och göra det nu. Mm. Så nu packar vi ihop. Ja. Så går jag upp och börjar med middagen. Och du assisterar? Nej, jag visar dig i köket bara. Du får köra. Okej. Uppklädd och redo för att laga mat. Ja, det är bra det. Så jag undrar, vad blir det för mat? Jo, det blir Gustav den femtes gåsrecept ja. Som vi ska göra and. Mm. Och till detta ska vi ha lite rotsaker, morot, palsternack, rotselleri, lök, purjolök, ja. Salt och peppar. De här ska vi grovhacka och fräsa här. Vi ställer dit den där nu. Mm. Och... bra. Så ska vi fräsa detta. Ja. Så du kan börja göra det. Vad kan du berätta om det här receptet då, Peter? Ja, hör du, det är jättegammalt naturligtvis, självklart. Och jag fick det någonstans och har gjort det med nästan alla fåglar. Du kan ha vilken fågel du vill. Mm. Och det är jättegott till all fågel. Och det är enkelt. Man gör detta medan riset kokar. Mm. Och sen är det färdigt liksom. Det är bra att du får göra det här, för nu lär du dig nämligen hur du ska göra. För att nästa gång när du bjuder hem en vacker dam så kan du bjuda på en fantastisk middag, eller hur? Det här kanske blir min paradrätt. Kan bli! Jag måste bara hitta någon att bjuda hem för. Ja, det ordnar sig. Och den där. Och den där. Ja. Och vad är det, vet du? Rotselleri. Ja, typ. Ja. Det här ska man inte ha för mycket av, för det är väldigt starkt. Sådär, nu rotar vi runt det här. När är det bäst säsong att jaga på det här sättet? Ja, det är ju nu slutet på oktober och november in i december. Så länge änderna finns. Det är en flyttfågel. De flyttar ifrån, sen finns de inte kvar. Och så kommer det is och alltihop. Så det är ju på sluttampen. Då är de utväxta, feta, goa. Nu ska det här bryna på lite till. Sen lägger vi ner det där. Och sen bryner vi på andbrösten som ligger där. Där har vi lite majs som vi ska ha till. Och riset ligger här på och är på gång. Här har vi då anden. Ja, det här är då hagel. Och när jag skär upp det sen så tar jag bort om det finns hagel i det. Men meningen är att man ska ha fettet kvar. Och så lägger vi den här och bryner den på det viset. Då kan vi ta de andra och lägga dem också i här. Jag hämtar dem. Mm. Titta här, det här blir ju kanon. Mm. Det här blir riktigt bra. Så där, färdigbrynta. Då lägger vi dem uppe på... Nej, fel håll. Så. Det är mycket grädde så då ska det vara mycket salt. Så, och så lägger vi på locket där. Så, nu ska de sjuda och det där ska vi titta. Då är allt klart nu. Mm. Så då får det här stå och puttra i... Ja, 20 minuter. 20 minuter. Tills riset är klart. Under tiden sätter vi bordet. Så då är det här det sköter klart. Sig själv. Snyggt. Svårare än så är det inte. Nej. Frågan är, var har Per gömt porslinet? Frågan är, vars fan är Per? Vi har varken Per eller tallrikar. Detta är klart. Vad gott det doftar. Då, precis så. Då tar du och lägger ut folie här. Och sen lägger jag upp de här så. Så där. Och sen viker du tillbaka. Oppla hej, den där höll på att försvinna. Och bakar in den. Ja, gör ett paket. Då får de ligga och gosa till sig. Yeah. Ja. Och så ska vi hälla över det här i den där, i mitten. Nu ska vi sila av det här hopkoket. Ja, akta dig du. Så där.
Alla de här grönsakerna som du har nu fixat till och vi har brynt och de har legat här och gosat i grädde. Mm. De ska vi inte äta. Nej. Utan de var för att smaksätta såsen som jag nu ska göra. Vad var det? Vänta. Fan, han finns ju. Hej. Vad fint det ser ut. Jag pressar det goda. Då lägger jag ut någon sån här så att det blir lite elegant på middagen. Vad trevligt vi ska ha. Det här är grunden. Mm. Peppar. Sen ska vi ha i en ganska försvarlig klick gelé. Det är lugnt. Så, nu ska vi se om vi kan hitta... Jag tar bort den. Mm. En tesil. Här ligger den, kolla. Man kan tro att jag... Ja, och vetemjöl. Här borde finnas vetemjöl. Ja, titta. Då får man ställa tillbaka den och så får man knacka på kanten. Och samtidigt som man gör det så vispar man. Då klumpar det sig inte. För att du vill... Reda såsen. Precis. Mm. Vill du smaka av här? Nej, koka ner. Jo! Koka ner. Nu skivar jag upp det här. Och då är du beredd. Och med tallrikar så ska jag lägga på... Du kan lägga på ris och majs... Så. Jag tror du Per kommer att tycka om vår uppläggning? Han får säga vad fan han vill. Exakt. Det här är gott. Tack Per och Björn för idag och tack för att vi fick låna ditt kök. Ja. Förlåt. Och stort tack Peter för att du lär mig så mycket. Det var bra. Det vill tack ska ni ha. Tack ska ni ha och tack för hela den här dagen. Tack.